välkomna till Skaters TV, min kanal! Och nu är det nytt år och med det så kör vi en utmaning, en challenge, en väldigt kall sådan. Det är därför jag sitter med jacka och tjocktröja. Och jag vet om hur det är när jag äter eller dricker kalla grejer. Man börjar frysa något så kopiöst. Och nu är det så här, jag blev utmanad av The Gibson att äta 2 liter glass. Så vi har köpt Icas egna Ica Basic vaniljglass. Så jag tycker vi öppnar denna och lastar upp allting. Och vilken tid han fick, ni får ni gå in och kolla på hans kanal och prenumerera om ni vill det. Ja, jag tänkte ju ta tallrik som Jesper gjorde, sen så såg Evelina till mig att jag behöver inte ta tallrik, jag kan ju äta direkt från henne. Så, nu tycker jag vi startar timern och så räknar vi hur många gånger jag får brainfish utav det här, för att det här kommer vara hemskt verkligen. Men mitt mål är att slå innan 10 i alla fall. Så, 2 liter glass challenge, kör vi! Åh, oh, herregud. 3, 2, 1, kör! She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around. Jaha, det lampar i min klocka, så nu vet jag inte vad. So I want a demonstration, and I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah. Nej. För mycket glass. Och den här lampade ut då, så jag har ingen aning vilken tid jag hade fått ändå. Åh gud, jag kom väl typ halvvägs. Jag skulle låta den bli lite mer varm, så det hade varit lite lättare att käka. Just nu är det inte himla lätt. Men vilken tid Jesper fick och hur mycket Jesper åt, det får ni se på hans video. Och den här kan vi stänga av, för den gick ju helt bananas. Åh herregud, det här var ju mycket svårare än jag trodde. Nej, grymt besviken, det skulle gått lite lättare, men nu vet vi det. Glass är inte min stora sida. Verkligen inte. Huh. Det har bara gått så länge det var. Men nu fryser jag jättemycket och nej. Nej, det var den kärleks i alla fall. Klockan gick, fick spader och jag kom halvvägs. Bra kärleks Jesper, du vann denna. Utan tvekan. Det kommer en annan kärleks tillbaka till dig som jag vet om att du inte kommer klara. Så med det sagt så får ni ha det skitbra nästa gång. Och glöm inte bort att gilla och dela. Och så startar vi det här nya året med stora steg. Och så siktar vi mot stjärnorna, va? Peace out! Ska du ha lite glass? Nej. I've heard she gets out of control, and all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the